Wow, idag ska vi testa någonting som ingen vill se. Syn. Det där är minuspoäng på design. För er som hatar syn, ni kan stänga av nu och hoppa till nästa video. I nästa video ska vi testa load svinstarkt snus. Men nu ska vi testa syn, blood, orange och ginger. Alltså den luktar så jävla gott den här. Den smakar, alltså fantastiskt. Ja, men nu ska vi börja med att kolla på designen på den här syndosan. Spontant tycker jag fan att det här är en schysst design. Jag älskar när de använder max size för det som snusen heter. Man fattar att Swedish Match har miljarder kronor. De anställer de bästa designerna i Sverige. Designern har de lyckats med. Alltså den här är clean, den är tydlig, den är snygg, det är inga konstigheter. Det är verkligen 100% snygg dosa. Alltså det som drar ner den, det är ju den här. Kolla här. Det är typ, ja, så två var. Det här är det enda som är fel med designen av hur man öppnar dosen. Ja. Inte själva designen av dosen. Ni är i, vi är i, på design. Okej, nu ska vi kolla på textur på prillan. Det är alltså en vit snus, det är inte tobak. Så det här är, det är, man har fyllt den här påsen med typ växtfiber. Ja, det är ingen som vet riktigt vad som är i det här. Vad växtfiber egentligen är. Det är en jävla massa E-ämnen i det här. E460, E422, E525, E471, E950. Om ni undrar vad det är i det här. Det är helt gult det här tobaksliknande. Ja, det ser ut som smulor från en sån här vaniljdröm. Ja, det är faktiskt. Eller hur? Eller lite gammal fetaost typ. Riktigt schyssta påsar. Det ser ganska gott ut. Ja, exakt. Ja. Man skulle vilja äta det. Gör det. Tror man kan det? Ja. 9 texturer på sen. Kikar man på hållbarheten på de här så blir de ganska korviga ganska snabbt. Fast de är ändå väldigt torra så de håller ju rätt länge. Det är roligt hur de har använt ginger. För mig vetligen så finns det inga andra ingefära snus. Mm. Och ingefäran har ju lite den samma effekten som minten. Att det bränner lite. Som när du äter ren ingefär eller ren mint så blir det lite bra. Och det gillar jag ändå. Precis som chilin i Nick & Johnny också. Att det liksom bränner lite extra. Eftersom att den tappar sin smak efter ett tag, den korvar sig lite och att den är lite mindre gör att den får en 7 i betyg i hållbarhet. Då har du dags att kolla på priset, vad får du betala för den här? Jo, det ska jag tala om för dig. Det kostar 39 kronor! En stock kostar 349. Så det är inte så jättemycket billigare att köpa en stock än vad det är att köpa en dosa. Nej, det är alltså skitdyrt. Samtidigt som det är en unik produkt med en unik smak. Jag tycker det är sjukt att den kostar 39 för att det inte är snus. Och att den ens, alltså när du tar bort en ingrediens i någonting så borde den bli billigare. Och därför så känns det som att 39 spänn är alldeles för dyrt. Den är lite för dyr för innehållet som man får, därför får den 6 i betyg. Coolhetsfaktor, syn, ginger blood orange. Det coola med den är ju smaken, att den är så pass unik och att den är väldigt ny. Men samtidigt så vet ju alla att syn inte är riktigt snus. Och då blir det ju liksom kanske inte så coolt om man nu ska vara cool i en värld där det är coolt att snusa. Alltså, det är ju inte snus liksom. Nej, det är fake snus. Vi vet att det är fake snus. Vi är också med i fake snus establishment, Mjölpartiet, shoutout. För oss som snusar är den här låtsasnusen inte så cool. Men den är lite snygg och den är unik. Därför får den 4 kanske. Ja. Vardagsfaktor på sin ginger blood orange. Återigen, vill du snusa så är det inte snus. Och då kan du inte snusa den här till vardags överhuvudtaget egentligen. Så den borde få 0. Nej, ska vi gå och köpa glass eller? Nej. Kan du inte göra det? Jag kan göra det. Nej, jag vill inte äta glass. Borde ha en snusbil som kommer. Ja, det borde du göra. Och så bara kommer du med stockar med snus. Ja, ska vi göra det? Det borde vi göra. Vill ni en snusbil som kommer till er stad, kommentera här nere så kommer vi över och leverera snus till er. Ni får köpa det av oss. Helt gratis. Jag tycker jag ska få 0 i vardagsfaktor. Smak. Det är en grymt god smak. Tappa lite hållbarhet och sen att den smakar 0% tobak är lite tråkigt för min del. Så därför får den 8 poäng. Det är mycket ändå. Ja, alltså jag hade lätt kunnat ge den en 10 i smak. Jag tycker det är en svingod smak. Mm. Lukten också förresten. Ja. Den luktar... Alltså jag skulle kunna ha det här som alltså, tvättmedelslukt. Alltså tänk om den luktar så här om jag klär. Prova lukta lite. Ja, det är så jävla schysst. Ja, alltså, man känner sig fräsch. Ja, för en gångs skull. 8 i smak. Hur mycket poäng har du fått? 43. Jag tror ingen har kollat så här långt på videon. Har ni gjort det så är ni fan värda en stor jävla kram. Glöm inte att följa oss på Instagram på snus.se. Köp våra coola kläder på harusnus.se. Klicka i klockan och prenumerera på den här kanalen. Harusnus heter vår kanal.
Ha det bra. Vi syns. Just another one champion sound. Yeah, Estelle, we about to get down. Who the hottest in the world right now? Just touched down in London town. Bet they give me a pound. Tell them put the money in my hand right now.